Vill du träffa Carolina Klüft? Du har henne där. Nu ska vi göra en intervju med en som verkligen liknar Carolina Klüft. Och där står hon. Hej! Hej! Du heter Laila Larsson och jag tänkte vi skulle göra en liten fin intervju här. Hur är det att bo här? Det är bra. Skönt. Och vad är det du gör nu för någonting? Lägger upp chokladbollar på fat. Nu får du gå ut och filma de andra idrotts. Micke, han liknar... Tore Skoman. Ja, just det. Och Börje liknar... Ja, vem liknar han då? Det vet jag inte. Inte jag heller. Så brukar ju Carolina Klüft göra. Ja, det är fint. Så, tack syran. Leverantörskompaniet.